kan börja nu. Hej, jag börjar. Gå upp på bron. Vem är det som trampar på min bro, sa trollet. Jag tovar på kubuten. Nu ska jag äta dig upp. Nej, ta inte mig. Ta mellanbokabruset. Ja, okej. Okay, så tar jag mellanbokabruset. Hej, hej, hej. Vem är det som trampar på min bro? Det är mellanbokabruset. Ja, men nu kommer jag och äter dig. Nej, det är två.